Välkomna! Välkomna till vårens sista föredrag som vi kör i serien Ubåtsjakten. Hur kunde det bli på detta sättet? Och dagens föredragshållare behöver nog ingen närmare presentation. Jag kan säga så här att i flottan så finns det två olika typer av officerare. Det finns planerare och så finns det krigare. Jag tror att vi alla vet vad. Vilken kategori Göran hör till. Planerare. Det får vi se. Varsågod jag. Tack. Avsikten är att jag ska prata cirka 45 minuter. Och sen ska vi ha en kvart för frågor. Och... jag ska försöka då gå mellan elementär kunskap i ubåtsjaktens elementa och en del anekdoter och inte fastna i något av diket. Får se hur jag lyckas med det så småningom. Jag var divisionschef på 46:e patrullbåtsdivisionen i Karlskrona 1984-1986. Och sen var jag flottiljchef för då första ytattackflottiljen 1990-1993. Och då tillika var jag tal. Taktisk ledare och så innebär att jag har fått förmånen att jaga ubåt till sjöss då i 6 år. Och jag kommer inte nu att hålla på med någon kronologi här därför att det blir för komplicerat och det blir för oöverskådligt. Jag försöker hålla mig till olika ämnen där jag tror att vi ska kunna så småningom hitta ett och annat korn här. Jag tänkte börja med att anknyta till Emils bok och Emils föredrag här för en tid sedan. Ryssarnas villrådighet. Om ett land ger upp en del av sitt territorium eller en del av sin förmåga eller en del av något vad som helst så kommer länder omkring att fundera över vad menar de, vad vill de? Vad är själva idén med verksamheten? Och Sverige gav upp området under vattnet 68-72 så sa man så här att det ska inte jagas ubåt. Importskyddet som alla som är något sådana historiskt bildade vet att ska man skydda import och så export så måste man göra det bland annat mot ubåtar och mycket annat. Och importskyddet ska skötas med andra medel än med militära medel. Och där motsatte sig naturligtvis marinen, våra vänner i flygvapnet och armén ryckte på axlarna. Det här gav i alla fall gav som konsekvens att ubåtsjaktförmågan avtog ganska rask takt. Vi är ju krigare som Christer nämnde och man lyder de order man får och ska avvecklas. Det fanns 7 helikoptrar kvar som skulle jaga ubåt. Det är ju vad de annars sett mycket bra på, men 7 helikoptrar är inte mycket i den här branschen. Vi har kamrater här ikväll från underrättelsetjänsten och jag kommer nu att säga en del saker som är bra, en del saker som kanske är mindre smickrande. Ni får fundera på vilket. När jag var ung officer fick jag höra att det byggs inga konventionella ubåtar längre. Alltså så behövs det inte jagas ubåt i Östersjön. Ryssarna bygger inga konventionella ubåtar. Det var samtidigt som man behöll på att projektera Kiel-ubåtarna som idag är i klass med Gotland. Nej, man moderniserar inte Visby-ubåtarna. Nej, de är gamla och burriga. Samtidigt som man på Visbybåtarna införde ett, ska man säga, en tilläggsväxel som gjorde att man fick ett mycket, mycket tystare gång på Visbybåtarna. Nej. Det finns inga minubåtar. De har upphört. Kan du hålla den där? Vår kunskap om det ryska minibåtssystemet passar väl in i ubåtsjaktens observationer. Bilden visar läraren i underrättelsetjänst i Försvarsskolan, Lars Ulving, vid en 16 meter lång rysk minibåt, byggd omkring 1970 i Leningrad. Bilden tagen vid besök i Balaklava på Krim 1992. Tidigare publicerade Forum Navalny nummer 56 i Lars Ulvings uppsats Minkar och andra hjärnspöken, något om den främmande undervattensverksamheten under kalla kriget. Emil har utförligt beskrivit minibåtssystemets
uppgifter. Jag kommer att gå in på det när det gäller de taktiska frågorna. Så att 1970 så var man igång med det här. Var man igång sedan 1905. Ryssarna har haft minibåtssystem sedan 1905, så det är inte ens det sant att de tog över den tyska minibåtstekniken från andra världskriget. Den hade de själva till del och tog naturligtvis det som var värdefullt, det som tyskarna hade grejat med under andra världskriget. Det var mycket som var fel där. Nu vill jag ta och friska upp våra minnen här. Det är ändå en bra lång tid sedan det här hände. Jag tänkte gå igenom de här utan att vi fastnar i de här detaljerna. Jag vill gärna hjälpa till att hålla på den här minnen så att det ger sig på länsen. Det har förekommit kränkningar alltså sedan början på 1900-talet. Jag går inte närmare på det. 75-80 årligen förekommande, och då var det ju hela här tramset om budgetbåtar. Det är intressant, man kan fundera mycket över sådana saker. Hur kan det komma sig att man kör det snacket om budgetubåtar? Vad är själva grejen med det? Om det kanske är någonting farligt? Men det var ingenting som föresvävade de här höpåsarna. Ute-incidenten 1980 utmärktes av det att de kränkande ubåtarna gick inom skärs. Och då var en del duktiga underofficerare som säger att det där är det sättet som de ska dölja sig på. Och då svarade man ifrån vår sida då att nej, ubåtarna går inte inom skärs, de går utom skärs. Det var samma tavla som kanadensarna begick under andra världskriget när man var inne vid Newfoundland samt Lawrence mynning. För då gick tyskarna alltid in och doldes på sjöbotten. Så att man besvärade sig med att läsa historieböckerna hade man kunnat klara ut den här detaljen. 1981 gick U-137 på grund i Karlskrona. Jag går inte in närmare på det, det har skrivits oerhört mycket, nästan hyllkilometer nu. Horsfjärden 82, Sundsvall 83, återkommer till Sundsvall, Karlskrona 84, Gullmarsfjorden 85 med ordentliga periskopbilder på fotografier som jag tagit. 1986 upp i Norrland och 1987 i Töre bland annat. Där våra vänner från armén då hade tänkt om, till och med Åke Sagren tänkt om då. Han konstaterade då att det verkligen var ubåtar där uppe. Och kamraterna från arméns flyg, de satt med sjunkbomber i famnen och välte helikoptern när de tyckte de såg någonting och fällde sjunkbomber och sprängladdningar. Fullt livsfarligt, men ett tecken på, nej nu jävlar va. Oxelösund 88 återkommer till det med vapeninsatsen. Stockholms skärgård 89. Förmodligen lite disigt 89 med hänsyn till de vapeninsatser som gjordes 88. 1990 så blev den svenske, 1990 blev den svenske attachén i Bonn approcherad av marinchefen där som sa att vi haft en kränkning i Simrishamn. Det hade vi ju ingen aning om, men det var ju bra att hon talade om det för oss. Ostkusten 1991 och 92 var det torped- och vapeninsatser, ska återkomma till dem. Och då hade vi också typljudet som har diskuterats mycket. Jag ska återkomma till det också. Och den komprimerade kavitationen. Ostkusten, disigt med hänsyn till förmodligen insatserna 1992. Och så 1994 var Östergötland en omfattande operation, och det var då vi liksom kom underför med minkarna, och det gjorde vi genom på det enklaste av alla möjliga sätt när vi inte trodde på observationerna, nämligen fångade en mink och lät honom simma omkring ibland våra sonarer. Den svenska skärgårdsminken är en mycket tuff mink, kan jag tala om för er. Han dyker till djup som zoologerna aldrig trodde var möjliga. Och sen har det förekommit kränkningar fram till år 2000 i mindre hög grad. 1996 är den kränkning som man tycker är den mest intressanta. Det var ute på Saxaren och jag lämnar det där nu. Ja, så har vi då, vad gjorde de här figurerna här? Och det där tog lite tid för oss att reda ut. Men det gick så småningom. Jag ska ta några exempel. Sabotage av vitala svenska anläggningar, alltså man skickar in sabotörer, till exempel kärnkraftverken. Och då var det inte från att spränga kärnkraftverken. Ett kärnkraftverk stoppar man genom att stoppa kylningen. Och då stänger man det av det automatiskt på de här kärnkraftverken i Sverige. Både i Forsmark och Simpevarp. Vi har bra indikationer på båda platserna. Man minerar på platser som man inte, där man ville stoppa svenska örlogsfartyg. I Sunden till exempel, mellan Ornö och Ute. För oss sjömän, välkända områden, Långbeling, Järnholm, Dalarö. Svenska flottan ska inte ut, den platserna.
därför minerar man. Att det sen ligger svenska mineringar på de platserna spelar kanske mindre roll. Väsentligt är vad man lägger om man är fiende. Spränga våra fartyg i bas. Horsham, Karlskrona. Men även krigsbaserna, Orren, Saxaren, Gåsfjärden. Och Gåsfjärden ligger mellan Västervik och Oskarshamn, det är en av våra reservbaser. Eller var vi den här typen. Spräng ammunitionsförråden. Vi har också mycket tydliga indikationer på detta. Lodna, Bjursaga. Och där är det så att där finns det torpeder, miner och artilleriammunition. Och det är klart att en flotta som inte har kulor och krut och ingen ammunition, det blir ju mer en liknande motorbåtsklubb. Spräng radarstationer, teleförbindelserna, flygets ledningssystem, FRA-stationerna. Allt detta är belagt. Det var svårt att få fram de här mönstren med hänsyn till att hela vår krigsplanläggning är uppenbara skäl hemlig. Och då när man då ska dona med de här sakerna så måste man alltså lägga kränkningsmönstret över det här mönstret. Det var ursvårt, även våra bästa hjärnor inom undertjänsten hade svårt att greja med det här. Men vi fick det fram det så småningom och kunde hitta det här. Och man blir, jag måste ju säga att fast jag gjorde allt vad jag kunde för att slå ihjäl dem, så måste man ändå beundra ryssarna för att de var duktiga, skickliga och visste vad vi hade våra prylar. Det fördes en lång enfaldig diskussion om att nej, vi kan inte skydda hela Sveriges kust som är 270 mil lång. När vi diskuterar antalet ubåtsjaktstyrkor. Det är ju säkert sant. Men det polisen kan inte förhindra alla brott heller. Därför sa vi något helt annat. Och som vi inte har fått några motargument efter det. Sänk den första ubåten. Och det var ett oerhört dividerande om det här, nämligen vi ska få kränkningar att upphöra. Och jag då var flottiljchef sa då att det enda sättet att vinna här bataljen någon gång är att man sänker den första ubåten, för det kommer i alla fall att ställa till bekymmer för ryssarna ordentligt. Så vi la det som en överordnad regel, sänk den första ubåten. Det innebär att alla som engagerade i ubåtsjakten fattar detta. Från regeringen och ner till värnpliktiga kocken på bojfartyget, Krickan. Sänk den första ubåten. Och det var ingen snack om detta. Ingen misskund. Då kom man till själva regelverket. Nämligen att vi hade som ni vet på inre vatten, alltså innanför baslinjen, hade vi eldtillstånd tidigt. Inga problem. På territorialhavet tog det längre tid. Men så småningom fick vi tillfälle att insätta in vapen där utan föregående varning. Jag ska återkomma till det lite närmare. Och sen det här, pressfotografernas slogan. Tillfället kommer som en snigel men försvinner som en blixt. Och vi svenskar har många goda sidor. Men vi har en dålig sida, kanske flera, men en dålig sida. Vi är inte tålmodiga. Och att få människor att sitta och lyssna i timmar och i veckor gör detta. De enda organisation som jag tycker kan det här riktigt, riktigt bra, det är våra ubåtskamrater. För de är uppfostrade på detta sätt. De är ytterligt tålmodiga och använder hörseln som sin främsta informationskälla. Och de är duktiga på det här. Nu räcker det inte med det här, utan man måste också kunna andra saker. Men jag ska innan jag... Nej, det här ska vi ta sen. Innan man ger sig ut och jagar ubåt så ska man veta mer om verkligheten än vad vi visste från början. Den här kloka tänkaren i Kina, han har sagt så här att känner man fienden i sig själv är segern inte i fara. Har man dessutom förstått terrängens betydelse blir segern fullständig. Men nu var det här med terrängen då. Och det tänker jag uppehålla mig lite grann. Så här ser Östersjön ut i stort. Och bottentopografin är ytterligt viktig. Därför när man försöker få tag i en ubåt så kan det se ut så här på de bottnar vi har. Så att komma mera djupsinnigt till det här slags. Alltså ljudet studsar och det där är ändå en väldigt schematisk bild.
En av mina bolagsledare ritade den här bilden som beskriver lite närmare. Inte säkert vacker, men om vi tittar egentligen mot svenska kusten så är 25 meters kurvan så är det där innanför vi huvudsakligen jagade. Vi gjorde ju en del insatser på territorialhavet också, ska återkomma till det. Nå, bottentopografin. Då är det på det sättet att vi hade ju alltså nere på Sjöfartsverket i Norrköping har man djupkartor med allehanda djupsiffror inlagda, vare sig det är handlodade eller moderna mätmetoder. Och där gjorde vi allvarliga försök att göra så kallade ubåtsjaktsjökort. Och möttes egentligen inte av någon större förståelse. Och det skulle ritas kurvor och det, vi tror ju inte på det här och det är gamlat underlag och ja, nej, det går ju inte, det här är för svårt. Och så, kan vi inte få någon horsan? Nej, vi, får jag skicka ner en officerare och sätta dem där och rita på egen hand? Ja, kanske. Och gnäll, gnäll, gnäll. Då dyker upp en karl som heter Ola Oskarsson som vi har nöjet att ha oss här ikväll. Eller idag. Han är chef för en firma till Marin Mätteknik och han visade mig hur man skulle kunna bottenkartera, mäta och kartera, mäta, kartera, mäta, kartera. Och då hade vi fått ganska hygglig bild av lederna som ryssarna karkade fram i, tack vare allmänhetens goda observationer. Och då mätte Ola detta och vi fick alltså så småningom ganska bussiga djupprofiler och kunde förstå ungefär var, hur han tar sig fram och hur han navigerar de här ubåtarna. Och det har ju våra ubåtskamrater visat så småningom med hjälp av de här korten att det är fullt möjligt att med stor svensk ubåt karka omkring inomskärs i djupgravarna. Och naturligtvis ännu enklare i någon mening då med minibåtar. Och det har fungerat utmärkt bra och där vi blir duktiga på att ta fram det där. Det där visar sig så småningom när ryssarna, när hela riket kollapsade, så har vi då fått tillgång till mycket omfattande kartmaterial. Och som visar precis det här, att det här var ryssarna duktiga på också. De har karterat oerhört mycket och framförallt då var det i sina egna vatten. För att, och då inte bara kort karteringen av topografin utan även magnetik och alla andra saker. Seismik. Så har man nu greppat bottnarna, då har man kommit en bra bit på väg. Då gäller hydroakustiken. Och i det här för er som är sjöofficer allihopa, så är det som har varit tillbaka på kadettstadiet nu. Jag ber om ursäkt för det. Men jag har kanske svårt att göra en riktig avvägning då, trots allt. Då är det så här att hydrografin då betyder att man har ljudutbredning. Främsta spaningsmedlet är ljudet i vattnet av mängder av skäl som jag inte går in närmare på. Och är det dåliga vatten, som vi säger sommarvatten här, så är det korta räckvidder. Ljudstrålen böjs av. Och då måste man greja med det på ett säkert sätt. Det ska vi också återkomma till. Jag ritade en sån här bild för länge sedan för att vara pedagogisk mot mina flottiljchefens missna handstil. Det var för att förklara vad det handlar om. Alltså det räcker inte med den här kurvan som jag nyss har visat. Det är ett mängder av skikt i Östersjön. Och där hitta de platser man ska, de områden man ska spana i och på vilket sätt man ska spada med hydrofonbojar eller aktiva släphydrofoner, dopphydrofoner eller fasar, alltså på ubåtarna, flanksystem eller boxerade system. Jag går inte in närmare på detta. Och det här är grejen därför att det som utmärker ubåtar och flygare, det är att de tänker i tre dimensioner, vilket normala människor sällan gör. Utan de har lärt sig att hantera djupen och i flygfallet som jag tog in på är att hantera höjden. Och det betyder det att man skiftar djup med ubåten. Det kan man göra på mängder av sätt. Man kan pumpa ut vatten, man kan blåsa, man kan greja, men man kan åka neråt uppåt. Och det gör ju det att ubåten kan ju det här utan och innan. Han mäter hela tiden hydrografin. Och så han vet vad han ska dölja sig på bästa sätt. Därrest han har som uppgift att undvika motverkan. Något om de här korten, tillbaka till det. Vi har alltså då ubåtsjaktsjökort. Så småningom så skärpte sig Sjöfartsverket ganska avsevärt. Och hjälpte till att ta fram kort och Ola mätte för glatta livet. Och det blev mycket, mycket bra allt eftersom. Vi hade då militärspecialerna som inte var på det här sättet. Och militärspecialerna och lotskorten. Och ubåtsjaktsjökorten, de stämde inte överens. Så när några av mina fartyg gick på grund, därför att de var inne i tassemärken och snokade, så hade de använt det ena eller andra kortet. Och då kom de här snurrmånarna om och sa, man får inte gå när det är grund. Nej, det är ingen människa som gör frivilligt. Utan man gör det därför att man ska leta efter något där det just är grund. Och det där tog lite tid för att få de här figurerna att begripa. Men jag tror inte att de blev fel för grundstötningen under ubåtsjakten.
Vi kan inte ana hur mycket idiotiska hinder folk sätter upp alltså. Gruskastarna firar triumfer ibland. Men vi var duktigare än gruskastarna, oftast. Jag ska strax gå in på hur vår taktik var. Men jag tänkte visa först det här. En sån här ytterligt schematisk bild också. Som ni ser här så är den undre pilen där. Bra botten längst ner till höger och dålig botten längst ner till vänster. Skiktade vatten längst ner till vänster och bra isovelid, det vill säga jämn ljudutbredning längst upp. Och då kunde man säga så här att man ska då jaga där det är usla bottnar med ubåtsjägarens mått mätt respektive skiktade vatten, det vill säga inne i skärgård sommartid. Då är det svårt att jaga ubåt, verkligen svårt. Och det är där ryssarna kajkar omkring alltså. Så att där är det minst sagt svettigt alltså. Om man då har Hanöbukten vintertid med slät botten och isoveli, då är det lätt att jaga ubåt, även små ubåtar. Så där kan vi säga att det där, och sen kan man säga generellt sett, vi dividerar rätt mycket när det gäller andra, de här rutan uppe till höger, uppe till vänster, dividerar vi ganska mycket om vad som var bästa. Men det mesta är att vid vissna vatten är det trots allt lättare att jaga ubåt där det är bra topografi. Alltså la vi ner så sagt enorm energi på detta för att visa att det här kunde vi åtminstone vara herrar i vårt eget hav. Ja, jag tänkte nu gå in på de här ubåtsjaktstyrkan faktiskt. Och prata lite sannolikhetslära. Det har alltid för mig varit ursvårt med så här svarta vita kulor som åker hit och dit. Men jag tror att man har förklarat. Jag tänkte så att jag själv begriper alla. Så här organiserar man ubåtsjaktstyrkan. Alltså chefen för marine. Nu heter det MTK, men vi lämnar den detaljen. Utan på den tiden var det alltså en örlogsbas eller marinkommandochef. Och han utsåg en taktisk ledare. Och på den här tiden som jag hade förmånen att vara ute så var det alltså chefen för första ytattackflottiljen som var taktisk ledare. Örlogsbaschefen eller marinkommandochefen har under sig också ubåtarna. Och så att där är en direktlinje till det. Jag ska alldeles strax återkomma till hur det funkade med hänsyn till tal. Sen finns det då en stridsgrupp 1. Som är en aktiv grupp med korvetter och helikoptrar. Stridsgrupp 2 som är en aktiv genomskärsgrupp. Och stridsgrupp 3 som är en passiv grupp. Och det kunde se ut så här. Och jag ska inte fastna i det här prylfnattet som är en av sjöofficerarnas akilleshälar. Vi kan ju prata prylar till hur länge som helst. Det var nämligen det som behövde för att vinna med caset. Och jag tänkte börja innan jag går in på krigsfartygen här, örlogsfartygen. Eller som de säger i TV nu, den militärfartygen. Jag tänkte ta den vänstra spalten, för kamraterna som sysslar med underhållstjänst, de känner sig alltid att de aldrig är nämnda ens. Ingen kommer ihåg, de är aldrig nämnts dem på intet sätt. De är alltid liksom, de är inte synbara och tycker att de på något vis inte kommer till sin rätt. Utan dem skulle ingenting fungera. Vi byggde upp en organisation som såg ut så här. Alltså, det fanns en INVAC, den här ingenjörsövervakaren då, som skötte all underhållstjänst. Det fanns faktiskt ingenting man kunde signalera om som de inte klarade på ett eller annat sätt. Och då la vi upp det på det sättet att patrullbåts divisionen i Stockholm 13 hade ett lagfartyg som jag hade grejat med. Det är en lång och festlig historia hur vi kan få båtar hyra och låna och fixa och låna med. Vi hade bland annat Sjöfartsverkets fyrbjörn, vi hade ett skepp från Island som vi så småningom köpte. 46, de var djurbundna, så innan att de här två lagen, de kunde kombinera och komplettera varandra mycket bra ordentligt. Kustkorvetterna hade koppling till det här laget ibland. Och de också omkring på hjul. Och sen hade vi minröjarna som hade ett lagfartyg också. Vilket gjorde att
att vi hade en förfärligt bra fungerande underhållstjänst. Det är nämligen så att när fartyg blir krassliga på ett eller annat sätt och man skickar iväg dem till underhållsbasen, då är risken att de ska komma tillbaka mycket liten, för då fastnar de där. Alltså, det är inte därför att de är trasiga, utan därför att det är så mycket då. Det är de hämtar ungarna på dagis och det är mycket annat. Va? Alltså bestämde jag tidigt för att se till att fartygen underhålls till sjöss. Och sen får ligga, och där är det inte så lätt att hämta ungarna på dagis. Så att då får de förtöja vid lagfartyget och så får de bunkra där och greja och dona. Och det var faktiskt ett oerhört väl fungerande system. Och sen fick de då ens inte hämta förråd av alla dess lag när vi inte var förtöjda vid dem då. Den så kallade inomskärsgruppen bestod av ett antal patrullbåtar. När det står mod här så är det innebär att de har fått en sonar. Två stycken i själva verket. En släpsonar och sen en skråfast sonar. Och den var högfrekvent. Eller är högfrekvent. Och sen minjakten. De är i särklass duktigaste, urduktiga människor och operatörer. Och det var liksom essen. Det var de som visste hur man skulle jaga och leta efter föremål på både i vattenvolymen och nere på sjöbotten. Och så hade vi bojbåtarna med alltså sonarbojar som de hade ute på havet. Runt om i havet, vi ska visa det också. Och så hade vi helikopter 6 så för ytspaning. Och mängder av skäl så är det väldigt bra att man hela tiden är. För att det är så mycket som de bästa informationen vi har fått har vi inte fått från allmänheten. Vi har ju fått ett antal själva som i sin tur har lett till vapeninsatser. Ska återkomma till det. Men allmänheten och optisk spaning har ju varit det som har varit givande för oss att få fram indikationerna och sen kunna ge oss på dem då allt eftersom. Men det finns ett problem när man jagar ubåt som är om ubåten ligger stilla eller rör sig. Om den rör sig mer än två knop så kan man ta fram den så kallade dopplereffekten. Jag går inte in närmare på det. Men det innebär att när det går långsammare än två knop och en ubåt som förflyttas i en knop, en och en halv knop, den kommer bra långt under sin tid och därför så gäller det att hitta något system att komma på den där ubåten som rör sig långsamt längs havsbotten. Och då har just patrullbåtarna ett system för detta där man kan jämföra ubåtens förflyttning med botten, därför skilja sjöbotten ifrån ubåten eller ubåt från sjöbotten. Det gäller likadant när det gäller fiskstim och så vidare. Så att det här var inomskärsgruppen egentligen och det hängde bland annat ihop med att det är när det är busväder så är det inte så lätt att jaga ut till sjöss och därför använder man de här systemen också inomskärs då. Utomskärs hade vi Stockholm och Göteborg och fyrorna och helikopter 4 alltså. Och då är det på det sättet att det där, jag ska återkomma till taktiken för detta, men det var ju innebär att vi hade alltså ordentligt med sonarer på korvetterna. Och kunde spana av stora vattenvolymer ute på havet. Därför tanken var ju så här att när man har minubåtar typ 2 och som är 28,3 meter långa enligt överförlagen och småbåtarna då, så skulle man kunna tänka sig att man då kunde separera dem där genom att hålla dem ifrån varandra. Och vann man det ena caset så kanske man den andra inte kom tillbaka och inte hade någon reservalternativ. Så vi försökte hela tiden med detta att komma åt att splittra de här två ubåtarna. Vi hade också ubåt som spanade hela tiden. Jag går inte in nu på fjärrund utan jag tar bara det som är kopplat till ubåt i styrkan då. Och då är det på det sättet att ubåten får sina order ifrån marinkommandochefen. Men då gjorde vi på det sättet att jag satt i lyan i samband med planering av företag och så gick vi igenom hur själva företaget skulle läggas upp och pratade med ubåtskamraterna om detta. Och jag upplevde inte under mina 4 år till sjöss i den här positionen att det var någon enda gång det ringaste gnäll eller ovilja att delta eller vi ska göra på vårt sätt eller så. Alls inte så, utan en otrolig lojalitet. Jag ska återkomma till en del teknikaliteter som berör ubåtssystemet sen. Ubåtsjaktflygplanet hade bojar och optisk spaning och även annan spaning. Och de flög omkring och var mycket lojala och duktiga de också. När kustbevakningen skulle avveckla sina kasor, som det här heter här, då bad vi få flera sådana här flygmaskiner. Om vi ska avveckla dem så kan vi ta dem då. Och att höra då kustbevakningens invändningar mot detta, det var också en sån här, man tror inte sina öron alltså. Alltså gruskastarnas mästare skulle jag säga. Och då tog vi kontakt med rikets statsminister som på det tiden hette Carl Bildt.
Och så sa vi till dem, han som var så engagerad i ubåtsjakten, att kan inte du fixa en sån här flygmaskin att marinen får det? Och det gjorde han en sådan. Sen berättade han kom ombord vilket oändligt vedermödare var för rikets regering att ge order till kustbevakning för att skicka över en flygmaskin till försvarsmakten. Och hoja ja. Jag ska prata taktik, men först ska jag prata om en mycket intressant utveckling på den här fronten. Det tillåter ska jag dricka till vatten, jag blir så torr i halsen av allt det här pratan. Jag är en riktig pratkvarn. I början av ubåtsjakten gick det till på det här sättet. Det kom in rapporter. Alltså här kommer ryssen intågande. Han är lite grönt, att jag hade ingen röd spänna. Och så kommer rapporterna här. Och då analyseras de av analysgruppen och underrättelsefolket i största allmänhet. Det blir ofta en sån här kluster man ser. Allmänhetens rapporter och grejer med det. Och sen så fattar man i rikets ledning beslut om insats. Måste kluras till vilja tag där. Alltså med rikets ledning menar jag då den högsta militärledningen. Klurar lite dit och sen så skickar man militärkraven och samma klurande där. Och sen så har man klurat färdigt där så klurar man hos marinkommandochefen. Och sen har man då till slut kommit på den briljanta idén att man ska jaga den här ubåten. Och då är det så att den där sagda ubåten, han löser sina uppgifter. Ubåten går, han som är brottad ut, han vandrar, löser uppgifter. Sätter i land folk, tar ombord folk. Och sen tar han och paddlar ut ur området. Och under den här tiden har vi möjliga upptäckter. Det behöver inte vara något sannolikhetssnille för att begripa att det är låg sannolikhet att upptäcka ubåten. Och det smartare man började där, hade man en lång överlapp och fixat domarna med. Det här var den så kallade reagera-fasen. Och då fanns det en del figurer som tyckte att man skulle jaga med så lite som möjligt. En av våra politiker har beslutat nu, hoppas han sa att vi ska jaga ubåt genom att visa flaggan med helikopter. Det var en ny inventering. Och det gör helikopter kan visa flaggan. Det ser väldigt trevligt ut faktiskt. I paradsammanhang naturligtvis. Så vi bestämde oss från att gå ifrån reagera-fasen till agera-fasen. Och då är det genast mycket knepigare. När kommer hon? Vart kommer hon? Var ska vi vara någonstans? Men grejen är då att styrkan är till sjöss. Och är beredd att sopa till där man kan. När det börjar flytta in indikationer hit och dit. Och det där är det jag kanske ska använda i varje fall del av tiden till, återstående tiden, till att dona med nu. Nu kommer jag till sannolikhetslära. Alls inte svårt. Det finns en del trevliga uttryck i det militära sammanhanget. P-kill betyder sannolikheten för kill, dö. Döda. Själva idén med verksamheten. Om vi då säger att man spanar på något sätt, man lokaliserar, det vill säga kopplar följning om man har fått tag i den här ubåten. Och så vapeninsatsen, den skulle egentligen delas upp i två delar, vapeninsatsen, alltså vapen, alltså träffsannolikheten respektive verkansannolikheten. Och det kommer jag tillbaka sen, att det där är inte riktigt korrekt, men det får duga. Och då ser ni att om man tänker att man har 40% chans att hitta ubåten, så är 10% att kunna följa den, va? Och 3% eller 30% chans att kunna få in vapen där. Så är det 1% chans till vinst. Det är klart, det muntrar inte upp bröderna när man sa det. Att ni har 1% chans till att vinna. Ja, tyckte de då. Men de var lojala under alla åren jag var till sjöss. Oerhört lojala. Obegripligt lojala skulle jag säga. Okej, vi skärper oss. Vi är duktigare. 60% chans till upptäckt. Dubbelt så bra på att lokalisera. Vapeninsats med. Och det här kunde vi pröva mot våra ubåtar. Framförallt när vi så småningom fick Spiggen, som var vår målubåt. Det var väl inte så tokigt det där. Det låg åt rätt håll. Det här är dock bara en enda insats. Och sen hittade vi på ett nytt uttryck med P-framgång. Sannolikheten för framgång. Och då är en antal gånger man jagar. Och då är formen det här. Och det kan jag ägna åt det man tycker är festligt. Att fundera om det är rätt eller fel. Jag har fått det här lärt mig om matematiken så att det är så här utgör de så behöver inte göra det. Och då säger vi att om vi har den här lilla sannolikheten på 5% så blir det 5%. Om vi jagar 5 gånger
Jagar vi 10 gånger så är det 10%. Och jagar vi, har en större sannolikhet, så är det med 5 gånger 10 gånger, så är det mellan 23 och 40. Det har vi aldrig uppe i. Men sen att vi låg det här till land och började dubbla. Och jag tror att när ryssarna blir mer och mer försiktiga mot slutet, så är det att de kan ju också räkna. Ryssarna är mycket duktiga matematiker. Så konstaterar de att det här är inget bra. Vi ska hålla oss undan från när svenskarna kommer tågande. Och men sådana ska vi låga någonstans. Och vi provade de här siffrorna mot spegeln, och det var väl ungefär var vi hamnade. Jag har ett annat bekymmer, eller hade ett annat bekymmer. Det här med att reagera och agera. En av mina divisionschefer, han sa vid ett tillfälle så här att ryssarna läser våra kort, sa han. Och det där var ju inget roligt. Hur i helvete är detta möjligt? Därför våra kryptosystem, då bad vi chefen för en av hövdingarna inne på högkvarteret komma tågande, eller dåvarande försvarsstaben, och gå igenom i ledningen på styrkan hur det här kunde tänkas funka, att de läste våra kort. Och han sa då, självbelåten typ, att det går inte, säger han. Nähä, går inte. Anta att de har stulit nycklarna då, ur någon länsstyrelses helgöppna kassaskåp som har glömt att låsa. Men jag var enveten, så jag sa det att vi ska ha egna nycklar. Och intressant nog, när jag fick egna nycklar som vi delade ut ifrån flottilledningen, så började vi få kontakter igen. Och det här är för mig så oerhört typiskt. Alltså. Det är väl klart att ryssarna hade snott våra nycklar. Vad ska man annars ha dem till? Var ju för att försöka komma till rätta med det här. Ja. Så var det med det. Så att det blev genast mycket bättre när vi fick vår egna ubåtsjaktnycklar. Mycket bra. Det här med flaskhalsar. Jag ska inte gå in närmare på det där, för att det var så enormt mycket som var av flaskhalskaraktär. Och som vi hela tiden årligen grejade med. Vi skrev erfarenheter, och sen så pratade vi med vännerna i marinstaben och materielverket. Och den generella bilden var att alla var oändligt positiva. Alla var positiva, utom i en enda fråga. Och där var ju mycket mer jamsande, men det gjordes ingenting. Det var arbetstidsfrågan. Om det finns någonting som fyller mig med fullständig avsky för vårt system, så är det arbetstiden. Alltså, ryssarna har inte arbetstid. De är här för att ställa till djävulskap. Om det sen är planerad djävulskap eller inte, det tror jag väl att det är, va? Och vi då ska planera efter arbetstid. Nej, då går det inte, därför att. Och det här är för mig groteskt, obegripligt, och ett sätt där vi har misslyckats. Och vi hade rikets statsminister, vi hade Roine Carlsson på sin tur ombord och snackade om det här. Och alla sa med en mun, det är klart att vi ska ha ändra det här, förstår du väl. Så att man kan jaga klockan runt så länge som det behövs. För det som utmärker en ubåt, det är nämligen att ubåten är uthållig. Då måste man bestämma sig för om man ska jaga en ubåt, att det måste vara uthålligare än ubåten. Och vi hade så småningom klurat ut att ubåtarna här var i Sverige kanske 2-3 veckor i runda slängar på svenskt vatten. Vi dividerade mycket och de åkte ut och in hit och lite, men vi lämnar det nu. Men i varje fall hade operationen en sån varighet på svenskt vatten. Och då kunde vi inte jaga 2-3 veckor. Jag vet inte, alla jagar kanske någon enstaka gång jagat i 3 veckor. Men vi jagade i 10 dagar, vi kanske jagade 14. Men om ubåten visste att vi liksom la av, så klart då ligger han stilla och sen väntar han till vi åkt hem igen. Alltså morsning, va? Och det här vann vi inte, den debatten. Inte någon gång. Och jag var alltså ondsint över det här. Och fick mig många gånger, tror jag säkert. Jag försökte dock be om ursäkt. Det som hände en gång som är fortfarande minns, som är svårmodigt, var att jag ställde upp hela styrkan och sa att det var många som anmälde att det var svårt det här och kämpigt och så här. Då sa jag det till alla de som inte vill vara med och jaga ubåt, och räcka upp handen, så får ni åka härifrån, så ska vi ordna till den detaljen. Bättre med en bra vakans än en dålig officer. Ja, det var ingen som räckte upp handen just då. Men det som hände mig, det var att jag då blev anmäld. Och då skulle jag åtalas för att jag hade hotat
mitt folk. Hotat, va? Man blir alldeles trött. Och då var det en facklig förhandling. Och då visste jag att goda råd var dyra, så att jag bad en av mina vänner i CKF stab att han skulle sätta sig bredvid mig, och när jag började förgå mig under den här förhandlingen så skulle han sparka till mig så mycket han orkade. Så jag bara skrek aj, men övrigt var tyst. Och så fick jag då höra att jag hade hotat personalen. Jag förstod så många att det var just det att jag sagt åt dem att de skulle få slippa vara med ombord. När de här våra motståndare i det här fackliga snacket, de hade förberett sig så uselt så att de är... En av dem själva sa det här, Göran sköter det här urbra. Vi får ju mycket pengar att tjäna på det här, så det är ju jättebra. Så att det dog den här fackliga förhandlingen ut liksom. Men jag sa till Claes som var med mig då, Claes Thornberg, att en sån här gång till och du får byta flottiljledare. Kommer aldrig på fråga. Så. Du får faktiskt då härda ut. Så. Det här är skitsaker, sa han, jämfört med vad jag upplevde. Och det kanske var sant. Okej, då tänkte jag att vi skulle gå över... Jo, jag ska ta en sak till. Någonting som har att göra med ledning som jag inte tog upp här. Jag valde tidigt att ha en robotbåt som ledningsfartyg. Därför att de var så himla bra. De var snabba, hade bra sambandssystem och bra förläggningsmöjligheter och överhuvudtaget mycket bra. Därför att när man... Jag hade först korvetterna som ledningsfartyg, och då är det så att det är så himla mycket besökare, det vet jag inte hur det är nu, men då var det i alla fall. Därför att då var det väldigt många som ville komma ombord och se hur det egentligen gick till. Det var allt ifrån statsminister till försvarsminister och statssekreterare och självklart rikets överbefälhavare som var Bengt Gustafsson, och som var en sällsynt vettig person att ha att göra med. Och sen var det naturligtvis marinchefen och Schoback och Börjesson, och så var det Claes Thornberg, och sen var det... Sten Svedlund. Och de där skulle komma ombord. Det är alldeles uppenbart att chefer måste komma ombord och se att man att styrkan håller stilen, att chefen inte har blivit galen eller vad det nu kan vara för fel. Och de kom ut, och då gäller att hämta dem och lämna dem. Och vi vill inte använda helikopter för att hålla på och vinscha styrbord och babord, utan helikopterna ska användas för att jaga ubåt. Så att vi åkte och hämtade dem i robotbåten. Det var väldigt, väldigt bra. Det var en sån här riktigt, som jag tyckte, klokt val. Det var för nämligen så att när jag var på korvetterna i början av jakten, så satt jag längst, satt jag SLC, och där satt hydrofonoperatörerna. Jag är döv på ett öra, det brydde jag mig inte om. Så att när jag hörde pingande här och det, så tänkte jag, det är ett eko. Så sa jag till den här kraken som satt och jagade då, att har du sett det här? Och de blir mer och mer svårvågade än jaktoperatörerna. Så det var en divisionschef som sa till mig, det vore bättre om flottiljchefen ledde flottiljen att försöka tjänstgöra med sin dövhet som överhydrofonoperatör. Och det tycker jag var ovanligt klokt sagt. Ja, så var det här återigen att jaga. Och då är det så att vi, trots vad jag har sagt, gäller att jaga så mycket som möjligt. Därför att i bas så sänks inga ubåtar, i varje fall inte motståndaren. Så det gäller liksom att vara till sjöss hela tiden då. Och det där, och det gällde även vår ubåtskanal, att det finns en uppfattning att här gäller att vara ute så mycket som möjligt alltså. Så att det var faktiskt riktigt fint. Nu ska jag ta taktiken här. Sen ska det bli tid för frågor. Jag tar nu bara en massa exempel här, eller inte massa, några få exempel. Stridskorpet. Ut i ett område, smyg in. Starta sonarerna, tjoff. Har man då kontakt, eller får kontakt, så har man etablerat lokal överenskom. Lokal överlägsenhet. Jag försökte säga myntat uttryck som ingen tyckte var bra. Istället för HTS, herravälde till sjö, så kallade jag för herravälde under vattnet, huv. Men det alla tyckte var ganska löjligt, så det blev alldeles bra. Men hipsmapp, så som vi gör det här, gick in, så flyttar man då och kunde fara till exempel från Huvudskär och så ner till Landsort, och sen så in i Hävringebukten, eller sen inom skärs upp och sen upp i Söderarm. Så att vi liksom var runt omkring och sopade till så mycket vi orkade. Vilket påföljde att den här undertjänsten som ryssarna skulle ägnas åt, den var inte lätt för dem, det vill jag påstå. Så det här var ett sätt att jobba med ett annat. Sen hade vi stridsgrupp 2. Och det var då minjakten. Essen. Och med oerhört, alltså det var ju oerhört duktiga personer.
Och bara stamofficerare och stambefäl som körde sonarerna, utmärkt duktiga. Och sen hade vi patrullbåtarna som småningom fick sina väldigt bra sonarer också. De var inte i klass med minjakten, men tillräckligt bra för att hela tiden kunna göra det jag sa, särskilja rörliga ekon nära sjöbotten från fasta ekon. Och hitta någonting som var intressant så kunde de ta dona med dem. Och sen var hydrofonbojarna, hydrofonfartygen som vi ser där till höger, de låg då ute och lyssnade. Jag måste berätta en historia. Ja, det var sist i skrupp 3, jag ska visa den bilden också. Måste berätta en historia där om det. När man som flottillchef blir ordentligt tilltålad. Alla mina vänner som har hört det förra tiden, de blev trött, men det här är sant. Vi höll på jaga ubåt vid Jungfrufjärden. Det var långt innan vi hade fått hydrofonbojfartyg. Då hade vi någon form av basbåt eller bastransportbåt eller trossbåt. Det var båtar som inte var byggda för det här. Men där hade man då ställt en container och så hade man ställt bojutrustning och så lyssnings- och mottagningsrustning. Så då satt de här värnpliktiga killarna och lyssnade. Så ser jag ett sån här grillmål en sommar som kommer från en ö där. Och med det dåliga omdömet som är en av mina signaturer så satt jag mig omedelbart i gummibåten, rrrt, iväg. Och så rusade jag upp på den här ön och sa till löjtnanten Bebben Berntsson. Hörru Berntsson, det här är väl jävlar i mig ingen grillfest. Och när de blev riktigt arga på mig, mina underhuggare, då sa de inte flottillchefen eller kommendören, sa så här, herr flottillchef, sa de då. Då förstod jag att då var det goda råd att göra. Herr flottillchef, sa de. Om denna arma flotta hade kunnat förse oss med fartyg som har kraft för att såväl laga mat som att lyssna, så skulle det varit mycket bättre. Nu har vi inte kraft, för jag kan antingen laga mat eller lyssna. Och jag har valt att lyssna och sagt till beväringen att han ska laga mat över öppen eld. Herr flottillchef. Och så kom bojbåtarna så småningom och då var det inget problem med det. Sen kunde vi göra på ett annorlunda sätt som faktiskt så småningom var utdelning. Jag återkommer till det alldeles mot slutet här. Nämligen när vi spanade utomskärs passivt, då spanade vi med ubåtar, vi spanade med bojar, vi spanade med korvetterna med tasar. Och för en ubåt då så är det här är ingen höjdare. Och det räcker när man pratar med ubåtskamrater, alltså höra aktiv sändning, det är inget bra, men de kan liksom hitta trickar gånger, men att inte veta vad som händer. Och när man sen då kombinerar det här med helikopternedslag, då är det riktigt illa. Så att passiv spaning till sjöss och sen så sopa till med antingen med torpeder och sånt härifrån, eller från helikopterna. Det var ett fullt möjligt och bra alternativ. Det där var ju sådana saker och ting som kom. Det fanns det ett litet bekymmer, det är att när en ubåt får kontakt så måste ubåten, om det inte råkar vara så att den ligger nära ytan och kan sticka upp antennen och rapportera, så måste lämna kontakten normalt och gå upp till med masten i ytan och sen skicka signaler. Då försökte vi introducera det här med boj, alltså en kallad för en sambandsboj från ubåt, och det var ubåtskamraterna ytterligt ovilliga till, för det finns, då är man liksom hela tiden upptäckt, va, och det var inget bra. Jag säger en sak till om det här med robotbåt som jag glömde faktiskt. Ett skäl till att jag använde robotbåten var naturligtvis också att se till att vi inte hamnar i en U-137 situation en gång till, för att robotbåten var beväpnad med robotar, och skulle ryssarna få för sig vid en framgångsrik operation från vår sida att de skulle ägna sig till fritagningsförsök, så skulle vi kunna klippa till med robotar som vi hade klart, det hade ju även korvetterna. Så att vi hade en ordentlig punch att slå tillbaka om någonting sånt skulle hända. Vi valde att skifta mellan passiv och aktiv ubåtsjakt väldigt mycket. Alltså hela tiden blanda taktiken. Så att motståndaren kände att han var, så att säga, han skulle ha svåra val. Alltså bottenläge eller röra sig. Och hela tiden dona med honom så att han... tillvaron blev svårmodig för honom. Och inte vet jag om vi var framgångsrika, men vi gjorde i alla fall vad vi kunde med det. Nu har ju tiden så pass långt gången, så jag tänkte nästan, om ni ursäktar, strunta i mera taktiska snusförnuftigheter här och istället ägna mot
något om vapeninsatserna. Sen så ska jag ta och så att ni får tillfälle till frågor också. Frontbombmodell 33. Det är året då. Och det hade vi hur många som helst. Det har säkert många som helst nu. Och sen hade vi antiubåtsgranater Elma med fast kastare. Det hade man också på Nelsons tid. Alltså fartygskastare eller kanoner som man inte kunde rubba. Samma sak här. Man riktar med båten, mindre bra. Och sen så har vi vårt jakttorpederna. Och det har varit flera olika generationer på det. Jag går inte in närmare på det. Den torped som vi har valt som heter torped 45. Det är med både aktiv och passiv målsökare trådstyrd. Och den har ju då visat sig att man, om man då kombinerar de här vapensystemen ordentligt så tror vi att det har haft och har en avskräckande verkan. Jag vill inte uttrycka mig allt för raljant om detta. 33an har vi modifierat därför att det visar sig det att ett klokt sätt för en ubåt att skydda sig och rädda livhanken det är att gå upp nära ytan. Därför att det finns alltid ett armeringsdjup på, när man använder sig av vapen till sjöss för att man inte ska få ytdetonationer. Och därför gjorde vi så att 33an modifierade vi så att man kunde få den att detonera mycket närmare ytan än vad den gjorde i sin normala tappning. Jag tänkte nu prata om vapeninsatser och det ska gå fort. Sundsvall var det 1983. Det har Emil beskrivit livfullt i sin bok. Jag rekommenderar till genomläsning. Det var mycket bra om tillsammans med helikopterna. Och det tror vi hade stor och god verkan. Sen har det förekommit olika sammanhang. Det jag känner till ordentligt och det blir mycket egen erfarenhet är att vi hade uppe i Norrpadan 1986, alltså på Nåtfjärden, så hade vi kontakt. Passiva kontakter och sen fick vi kontakt med, vi hade på den tiden dopphydrofon på patrullbåten och fick en hygglig kontakt faktiskt och anföll den kontakten med sjunkbomber. Det var sådana här dilemma man har som jag var divisionschef då, det var dimmigt. Och säkerhetsavstånden är 1300 meter någonting sånt på sjunkbomber och jag tänkte så här att det var tid morgon här. Man hoppas att det inte är några dårfinkar som är ute och badar så här dags på året. Så det här kändes lite motigt. Men hur som helst anföll vi och inte vet jag om vi lyckades. Men det är de krokarna som Emil också hade sina 28 meters i båten. Så att vi var i alla fall i de krokarna och sopade till så mycket vi kunde. Hävringen 1988 så har ni hört många gånger om. Det finns också beskrivet i ubåtskommissionens papper. Där sopade vi till och där var det så att då var både sjunkbomberna och Elma-systemet täckande. Det var två patrullbåtar som anföll på invisning från minjakten. Och varför lyckades det inte då? Ja, då kom vi till en sån här hopplös kunskap. Jag var då chef för det som då hette Flottan Vapen och så hade jag att göra undersökningen. Skälet var, ni tror inte att det är sant, men det var så här, att på Elma-kastarna så finns det på locken i elmakastaren för att inte ska få in vatten i eldrören, för då får man inte iväg granaten eller så blir det eldrörsprängning. Eller vid gummilock då. Då när gummilocken fastnade på granaterna. Så att när den här granaten då dråsar ner på ubåten och säger att den nu träffade så studsar han av. Mycket tråkig historia. Men det var i alla fall så vi tror att det var täckande. Och det har naturligtvis ryssarna noterat också. Och förstod att det här hände bara en gång. Sen lär sig svenskarna att fixa det. Och det gjorde vi också. Vi satte vanliga plastsäckar över. Och sen var det inga problem alls. Utan de fastnade inte på granaterna. Sen hade vi fixat. Vi hade svårt att få fram torpeder. Så vi hade fixat en italiensk torped från Whitehead. Och skarv torped 44. Den provade vi ordentligt på västkusten. Med dess salthalter. Och det gick utmärkt bra. Den sökte upp ubåt och den var väldigt, det var en bra torped. Och sen var vi jagade i Hävringebukten och fick ett kontakt med en korvett som FC bedömde som ubåt och så sjösatte torpeden och satte av där mot ubåten. Men den här torpeden var ytterligt dåligt uppfostrad. En av de sämst uppfostrade torpederna jag känner till. Så den bestämde sig för att anfalla korvetten istället. Tråkig historia. Så att korvetterna bestämdes då för att dra sig därifrån så fort det gick överhuvudtaget. Det fina med den torpeden är att den hade kort räckvidd så det blev inga problem. Sen hände följande då. Att det var nämligen så att man hade ett regelverk som sa då att just vid torpedinsats så måste militärbefälhavaren ge sig tillstånd. Vi hade ju inte tröttat honom med såna här saker utan vi sköt ändå. Och då bestämde sig militärbefälhavaren att han skulle anmäla mig till rikets överbefälhavare.
Han kom ombord när vi låg i Oxelösund då, och jag trodde han kom för att det var trevligt att muntra upp sig underställd personal. Så vi satt där i garnrummet och det var kaffe och vinerbröd och Oxelösunds finaste bageri och allt det här ni vet. Och då sitter vi där och pratar i allsköns ro, och sen säger han plötsligt till mig att det där var inte rätt, jag kommer att anmäla dig. Då märker jag hur garnrummet, ni vet hur garnrummet är i en robotbåt, det är väldigt avlångt sådär. Plötsligt blir det alldeles tomt. Därför jag blev rätt härsken då, och det såg ju mina vänner där att jag blev. Så att militärbefälen och jag satt där och var härskna på varandra. Och mycket riktigt så anmälde han mig och till rikets överförlavare för att jag hade gjort tjänstefel då. Jag tyckte, jag sa det till mig, jag tyckte det var ganska svenskt agerat, så, men det var alltså en dum kommentar. Och sen var det då frågan om ytterligare vapeninsatser sen, och då hade vi förberett oss ganska noggrant, och jag tänkte berätta om det nu. Och där hade vi då kontakt med ubåt, sen hade vi kontakt med minjakt, och sen tänkte jag så här, för att de här figurerna ska förstå att nu är det jävla med bud att sluta med de här kränkningarna, så satt vi en helikopter med vapen istället. Och då är det så att helikoptern hade sjunkbomb 51, och det är en sjunkbomb som detonerar med zonrörsutlösning. Och om man då använder det, den passerar nära ubåten, så detonerar den då. Så råkar det vara så att den här kranen som finns på helikoptern, istället för att det står där med en sjunkbomb, men just när det är sjunkbomb 51 så ska man trycka på knappen så torped på. Och den här operatören, han var så nervös för det här insatsen, han tryckte på fel knapp då. Så att den här sjunkbomben ytdetonerade istället, och jag tror att den ubåten låg på en 70 meters djup. Så att det blev ingen bra. Det blev säkert var det täckande, men nära ytan, och ubåten klarade sig. Sen förföljde vi den där apparaten en stund, sen stack den utanför svenskt vatten. Och därmed så är jag inne på att avsluta det här, och då tänkte jag visa er en liten incident från min tid som patrullbåtsdivisionschef. Det var mycket intressant. Det var så här att Iowa kommer in i Östersjön, och hon ska ha en demonstrationsskjutning med sina 40,6. Och då låg min patrullbåtsdivision i CD-på. Och vi fick höra att ingen hade hittat henne, och allt där. Luftwaffe var ute och flaxade hit och dit, och ingen hittade henne. Och då frågade de om inte jag kunde gå ut och öka liksom tätheten där. Jo visst, gärna, sa jag. Och vi stack till sjöss med 3 CB-manade patrullbåtar. Det var bara befälsbesättningen ombord då. Och då, eftersom jag tänkte att de där figurerna i flygvapnet vet inte var de ska leta, så jag tänkte vi går ner och letar söder Bornholm. Och där låg hon då radartyst med ett antal fregatter jagar efter sig. Och vi åkte ner där då, och då hade vi fått ta ombord lite folk som skulle skriva reportage om den här skjutningen. Och så hängde vi med där, och den amerikanska förbandschefen tyckte vi liksom bara for omkring där, så han sa åt oss, gå in i kolonn, sa han. Ja visst. Så gjorde vi det. Och sen blev det en intervju då av mig då, och då sa jag så här, då frågade intervjuaren, det var Roger Magnegård på Svenska Dagbladet, frågade mig varför de var här i Östersjön. Jag sa att det är väl så med Östersjön att amerikanerna, alltså Sverige behärskar sitt territorium ungefär som Libanon, så att vi säger alla andra är där utom vi då. Och det där blev då väldigt stelt och tråkigt när jag sen förtöjde. Så att jag blev kallad till alla och en var och fick många hyvlar. Och sen så sa jag det att, vilket var ännu värre, jag sa nämligen att svensk säkerhetspolitik har misslyckats när vi har ryssarna på svenskt vatten. Jaha. Och då fick jag höra att det får man absolut inte säga. Och då säger jag så att den som tycker att vi har en lyckad säkerhetspolitik med ryssar på svenskt vatten ska faktiskt bevisa det för mig först innan jag ändrar mig. Så jag ändrar mig inte, utan jag hör fast det där. Och då sa jag det att om ni inte gillar mig så är det bara att byta ut. Det kostar bara 25 öre i telefonautomaten, får man ta en ny flottiljchef. Lätt som en plätt. Så det här var en ganska festlig episod. Iowa var ett fint skepp, tycker jag. Jag har fått förmån att vara ombord på henne och titta i Amerika. Vackert fartyg. Tilltalar en arturist. Och sen tänkte jag sluta nu, väl för sent. Men jag tänkte läsa upp en order för er. Och sen ge en liten kommentar kring den orden. Den är sedan 1992, den är i augusti, den 6 augusti. Och det är tal, bedömande och beslut i stort. Underrättelser.
Under detta dygn har styrkan varit mycket nära motståndaren igen. Klockan 3:07 hade pilen kleinkontakt med minibåt typ 2. Bedömning 2. Klockan 3:56 hade styrkan optisk kontakt med ett föremål som fått bedömning 4. Klockan 17:14 hade styrkan hydrofonkontakt igen. Analys pågår. Bedömning. Motståndaren är fortfarande kvar i området Lodna Möja. Det kan mycket väl vara två ubåtar, en typ 2 och en typ 1. Motståndaren indikerar våra rörelser och hydrofonsändningar av alla slag. Han kan dock inte avgöra vilka enheter som har vilka anläggningar. Han är mycket försiktig och flyttar sig bara vid akut upptäckt eller vapenhot. Han försöker vänta ut oss eller avleda vår uppmärksamhet. Hans mål för närvarande är att återgå hemmabasen på ett säkert sätt. Beslut i stort. Avsikten är att vända sten för att hitta en ubåt typ 2 eller en etta som gömt sig. Därutöver är avsikten att tvinga en ubåt i rörelse för att kunna följa sitt aktivt system eller indikera sitt passivt system. Order från klockan 2 på natten. Stridsgrupp 1 spanar i området Träskö, Store, Lodna, Ingmarsö, Jolpan, Hälsingeholmarna med hydrofon 191 och 117. Ni som är skärgårdsfolk här och sjömanna oss alla här. Detta är Sverige vi pratar om. Det är Sverige de här ryssarna kärkar omkring och det har de jävla ingen rätt att vara. Stridsgrupp 2 formerar 3 spaningsgrupper som vardera ska innehålla minst en patrullbåt med 204, ett minröjningsfartyg, en terrier. Övriga enheter fördelas till dessa spaningsgrupper beroende på av stridsgrupp 2 tilldelade uppgift. Stridsgruppen spanar om Träskö, Store, Nordvästra Möja, Möjaström, Saxhärn, Norrgårdsjön och Låren. Stridsgrupp 2 ska vara beredd att avdela klassfinsenheter till stridsgrupp 1. Stridsgrupp 3 spanar med bojar enligt tidigare given order i området Norra Möja, Norrö, Särsö med Eiden och Krickan. Dessutom spanar Viggen och Svärtan i området Södermöja, Korsö, Arboda i Västerholmen. Det var den ubåtsjakten där det på Möja Västerfjärd så är en brädseglare seglandes i ganska laber bris. Och så kommer upp ett periskop bredvid honom. Och han hade ju bara sin bräda, han seglade hem och berättade och så fick vi den rapporten. Det var en av de flera rapporter som var väldigt bra där. Och när vi låg där uppe en kväll så kommer det roende en dam. En äldre dam i en eka med aktersnurran uppfälld. Så ror hon fram till fallrepet på Strömstad och vi ber henne komma ombord. Hon hade information att komma med. Så kommer hon ombord och frågar vi om hon kunde bjuda henne på kaffe. Hon var spänstig trots sin ålder. Ja, det går bra, sa hon. Så tog vi ner i gunrummet och så satt vi och pratade och berättade om den observation hon hade gjort. Jag hade en mycket bibeltrogen styrka, så vi läste högt ur Bibeln jämt och ständigt och skickade signaler till varandra. Och då hade jag 2 stycken citat som jag använde där i det här fallet. Se också havet, det stora och vida, ett tallöst vimmel rör sig där i, djur både stora och små. Det kommer från Saltaren. Och sen så ordspråksboken, förlängd väntan tär på hjärtat, men en uppfylld önskan ett livets träd. Tack för idag. Men nu blev det långt överdrag. Det blev lite överdrag. Men, och de som har bråttom de får givetvis gå. Men vi tar chansen att ta några frågor. Och blir det fint. Ja, och så slutade du med att säga att allt detta är belagt. Ja. Kan du utveckla det? Ja då. Visst kan det. Vi har alltså tittat på mönstret som de hade när de kalkade omkring ihop med våra egna system. Det har gjorts långt efteråt alltså. Och det är den naturliga förklaringen att de hade de här uppgifterna. Som jag sa, alltså var det så sabotage och kablar och radarstationer och sånt. Sen har vi hittat prylar på förråd och sånt. Så att vi kan nog påstå på goda grunder att det mesta är sagt. Det mesta är bra. Inga påhittar. Ordet fritt. Helt täckande. Är det någon som var med och seglade med Göran på den tiden? På den här? Claes? Claes. Stämmer det? Var det så här? Ja, Claes var ju det som Emil var i sparring och sen var i spanare också. Men Göran, hur mycket har man fått ut ifrån öst nu sedan lurarna började falla? Mängder av saker. Och det är värt att läsa Emils bok. Han skriver om detta ordentligt. Det är värt att läsa den. Jag går inte in nämna på det, inte för att jag inte vet, men han är ju oerhört duktig. Han kan det här. Vi tolkade väl honom som att han jobbar vidare på det här året.
Och jag hoppar in i mål. Han är i Ryssland idag. Han håller på med det här. Man är välkommen dit alltså. Ja, oj. Okay. Det som inte framgår av Emils bok är ju, han skriver ju utifrån sina egna erfarenheter mycket. Alltså görs det någonting på annat håll förutom Emil och kolla just på hur mycket man har eller kan få ut från Ryssland idag? Oh ja. För det måste ju, alltså jag vet inte hur mycket man försöker, men det är massor. Man gör det? Ja. Alltså det jag sa om underrättelsetjänsten var en period, så vi är ju ledsen för att de inte gjorde någon skuld i mitt sätt att se. Men det är ju generellt sett är det oerhört duktiga, jag går inte närmare på det. Men jag ska säga att jobba ihop ett annat än Erik Rosander som har chef för Must. Och nej, det är vi anstränger oss hela tiden, det är så bra. Så ni kan gå tillbaka och belägga vissa av era indikationer baserat på makten från arkiv? Ja. Det är bara att de är inte beredda, de här som berättar för oss, att de är inte beredda att sätta sig i svensk TV. Av 40 uppmanar skit, de är inte landsförrädare. Men det här med att någon, de måste få tillgång till vårt krypsystem. Mm. Har det resulterat i en säkert. Jag bryr mig inte om det, det är ju liksom andras bekymmer. Jag skulle se att jag själv bara ser. Okej, okay. Ska vi dra har du en fråga? Jag tänkte bara berätta en liten historia. När Göran var ute som flottiljchef och taktisk ledare, då hade jag ärendet att vara på andra änden. Jag satt inne i marinkommandostaben. Och på något sätt så lyckades han förespråka sig alla, vi vred vår dyngstryck lite grann. Men Göran, jag vet inte om det lever likadant fortfarande så, det kan ju Eva-Lis kanske komma där. Styrde väldigt aktivt på nätterna. Framåt 3-4 tider på, eller 2-3 tider, då damp det regelmässigt in ifrån faktiskt ledare. För det där är särskilt kryptomatiskt, man har glömt bort vad han hette. Man fick uttäckta på sina löjliga konsumtitoremser. Då kom det in tals tankar. Då hade Göran suttit och klura med sina adjutanter, något som vi kallade för kommando Göran Frisk. Och de där tals tankar, det var nästan slagsmål om att få tag i dem. Jag har en hemma som jag tyvärr inte jag ska ha med mig inte. Jag hittade den som heter Tals tankar en kul en oktobernatt. Där var mer höjdare. Ja, kamrater. Då har väl Göran på ett mycket övertydligt sätt bevisat att han är en sann planerare. Göran, vi är en stort tack skyldiga och som vanligt så blir det bara en liten procent, men den här procenten den ska vi nu hissa på ditt nya flaggskepp nere på Victoriasjön när du har befälet där nere. Absolut. Ett stort tack för det. Innan vi bara reser på oss, nu är det slut för den här terminen och vi fortsätter till höstterminen. Och jag har inget datum för nästa föredrag, men någon gång i mitten av september räknar vi med att vi drar igång. Så håll utkik på hemsidan och anslag här nere. Och sen så kommer höstmeddelandet kanske förhoppningsvis ut i tid också. Så att då fortsätter vi med den här UPSAC-serien under hösten. Men sen så ska vi då lämna de här lokalerna och gå till sjöss, det har ni hört mycket om. Och alltså, min ambition, eller vår ambition är att fortsätta som vi har gjort hela tiden här nu och fortsätta med de här föredragen. Om ni tycker att det är bra i första frågan och för det andra, jag skulle behöva lite idéer om vad vi ska prata om och vad ni är intresserade av. Grundtänket till de här är att det är våra egna medlemmar som pratar för oss. För att visa vilken spännvidd vi har i sällskapet. Så att har ni idéer inom det spannet så är ni hemskt välkomna. Så fortsätter vi när vi sen möts någon gång efter jul eller nyår 07 på våra nya fartyg nere vid kajen. Ha en trevlig sommar!